men det är roligt jobb det här, får vara här. Det roligaste med det här jobbet, det är att man får mycket konstiga frågor alltså. De ringde häromdagen från Sundsvall. Det var ett företag som ringde så, hej, kan du komma och skoja lite hos oss? Jaha, vad ska jag skoja om? Jo, du kan väl skoja lite om digitaliserad administration. Ja, fan, den dagen har jag jättemycket att göra. Alltså det... Min favoritfråga, de ringde från en högstadieskola. Anders, kan du komma och berätta lite om knark? Det är lite som att be Filip och Fredrik komma och hålla föreläsningen att vara en god lyssnare. Alltså, det så gör man inte. Gör man inte. Vi är lite intresserade av crossfit här på företaget. Edvard Blom ledig på tisdag. Alltså, så gör man inte. Så jag tänkte, vad fan, det här går inte. Och jag sa ja, alltså. Jag åkte dit. De ungdomarna, de kan inget om knark nu, alltså. Jag var ju livrädd för knark hela min uppväxt. Jag var ju sjukt mesig. Kom i målbrottet samtidigt som mina kompisar köpte sin första bostadsrätt ungefär alltså. Jag var supermesig alltså. De andra jag bodde, de hängde i Berga centrum och drömde om att få ligga. Så att jag hängde på mitt pojkrum. Drömde om en banjo. Alltså den... Fördelen med att drömma om en banjo, jag fick ju en. De andra fick ju bara skämmas. De fick ju skämmas. Alla utom Matsa. Han fick ligga. Men han är död nu. Hoppas jag vet inte. Det är det.